Välkomna att ta plats på scen. Jag tror att den här lilla minidirektören där i hatt, det är du va Stina? Ja, det är jag. Hur gammal är du där? Jag tror jag kanske är 6 år, något sånt där. Ja. Vad hade du för drömmar när du var 6 år? Alltså jag tror att det jag gjorde där var att jag liksom förklädde en vision om att bli direktör i en mer liksom sosse- och jantevänlig cirkusdirektörskostym. Ja, med den där lilla nejlikan där i knapphålet. Ja. Och Katrin, du sitter på någon sorts trähäst där. Hur gammal är du? 2 kanske, tror jag. Ja, kommer du ihåg något från dess? Eller vad, när du var lite äldre, vad hade du för drömmar? Just där tror jag mest att jag ville ha mer hår. Men sen var jag ganska länge inne på att bli nunna faktiskt som barn. Ja, var fick du den inspirationen ifrån? Jag tror att jag ville åka och rädda barnen i Afrika. Och så var jag ganska, tänkte mycket kring religion och Gud och sånt som barn. Så jag var ganska, ganska allvarligt barn. Stina, du representerar ju storkapitalet här. Du får vara storpotäten i det här sammanhanget. Så gärna. Med 450 miljarder norska kronor i ryggen. Ja, det har faktiskt blivit 470. 470, ja. Så kan ni sätta press, kan storbransch sätta press på stora företag att förändra sig. Mm. Och det är ju en bransch som kanske inte man direkt förknippar med andra målen att tjäna pengar. Vad är det som har fått er att ändra er? Att jobba mer med långsiktig hållbarhet? Ja, det är egentligen en kombination av ett personligt engagemang i toppledningen i den här norska då försäkringskoncernen som för ett par år sedan köpte svenska SPP. Kombinerat med att vi ser att det är en kvalitetsfråga i kapitalförvaltningen egentligen att kunna se alla de aspekterna och de finansanalytiker som kommer ut och som sitter på de stora handlarborden idag, de har tyvärr inte den kunskapen som Johan förmedlar och de lägger väl kanske lite för sällan tid på att lära sig det. Och därmed så fattar vi rätt mycket felaktiga beslut i finansbranschen. Så konkret, ditt ansvar är att se till att de har den kunskapen. Alltså rent praktiskt, hur jobbar du? Alltså mitt ansvar är att se till så att cheferna mäts på rätt saker. Så att egentligen att chefen för kapitalförvaltningen inte bara mäts på avkastning utan också på hållbarhetspoäng. Så att säga. Vi sätter poäng från 0 till 100 på alla bolag och så kan vi följa upp precis hur hållbart det är. Och då är det båda, det handlar liksom om mod i båda ändar. För att det handlar ju dels om att vi ska se till så att pengar investeras i det som gör skillnad. Men de stora kapitalförvaltarna äger ju oftast från hela index. Och då handlar det också om att definiera och vara modig i den andra änden. Det vill säga, vad ska vi inte äga? Och nu senast så var det ett beslut där vi var, så vitt jag vet, den första aktören i världen som har sålt alla kolbolag. För att vi menar att det är liksom gårdagens pengar där. Och nu ser vi ett chicken race liksom där alla finansaktörer, man måste bli av med det. För det kommer att, man kommer att förlora jättemycket pengar där. Mm. Johan, är det så att det är företag som kommer att rädda världen? De är ju globala, precis som de här frågorna som vi är här för prata om. Till skillnad från kanske politiken som är mer lokal. Mm. Det är ingen tvekan om att det inte är det privata näringslivet ensam som kommer att rädda världen. Men i ett läge där vi idag saknar det politiska ledarskapet så är ledarskapet inom den privata sektorn den absolut nödvändiga kickstart-processen för att få lösningar, innovation till skala. Men tror jag också, precis som jag tror att vad ni gör är ju inte bara det att ni är smarta förvaltare. Ni skapar också ett indirekt tryck och skapar det förtroende som Erik pekar på att behövs. Alltså att även politiker behöver känna att de har ett stöd underifrån. Och vi har ju upprepade gånger genomfört gallupundersökningar i Sverige som visar, som går helt i linje med det du flaggar för Erik, att de svenska medborgarna, framförallt unga människor, är redo att kliva ut i den djupa änden i poolen och genomföra stora experiment för att man är djupt oroad och vill se förändring. Så jag tror att näringslivsledarna, topparna, många i det här rummet kan spela en dubbel roll. Va? Både tjäna mera pengar på smarta affärslösningar som är hållbara, men också skicka mycket kraftfulla signaler att det är den här riktningen vi vill se. För att i slutändan behöver vi ju stora politiska beslut. Mm. Det är ingen tvekan om det. Erik, du är inne på det här med hur vi adresserar
Individ, vi måste se och adressera individen för att väcka engagemang. Det var intressant när du sa, Stina, att det inte är vi som bolag. Man kan inte säga det. Det är individer i vår företagsledning. Är det så att vi måste vi kan inte adressera företag som en enhet, utan vi måste hitta det individuella engagemanget hos medarbetare och chefer. Är det viktigt att förstå? Absolut. Det är viktigt därför att det är de som också kan skapa ett inre tryck på företagen, som kan ställa krav på andra normer och andra värderingar underifrån. För det man kan säga om samhällsengagerade medborgare som medarbetare är att de har en slags resonanslåda för värden, för värdekonflikter. Och det är ju så sorgligt att så många organisationskulturer fungerar förtryckande gentemot den typen av känslighet och den typen av etisk medvetenhet. Så att de inte släpper fram dem, utan istället så utbreder sig en mer tystnadens kultur, en slags etisk tondövhet. Så att man måste skilja på, man tvingar medarbetarna att leva ett dubbelliv som medborgare med etiskt flammade appeller och engagemang, och medarbetare som går in mer, trots alla organisationsmodeller om platta ledarskap och sånt där, så går man in under ett lydigt medarbetarskap. Ja, precis. Hur kan... Ja, men, nej, men det jag tänkte på där var att jag tycker man kan se allt för mycket i näringslivet att det är liksom på, det är lite på ålderns höst som många känner att så insåg de att hoppsan, det finns en större planet här utanför, och så fick man barn och då liksom oj, nu måste vi liksom engagera sig. Och jag tycker att vi måste hitta sätt att överbrygga det där, för vi har de unga engagerade medarbetarna, och sen så har vi ett gäng liksom direktörer som är då vissa ganska engagerade, men sen har vi liksom en kompakt, rädd, helt sönderarbetad skock med mellanchefer som liksom står emellan där. Och det tror jag är det vi måste överbrygga. Så vi måste skapa liksom arenor där de som faktiskt är operativa i bolagen får utrymme att reflektera kring långsiktigt hållbart värdeskapande. Att det kan inte vara liksom första gången man hämtar barnbarnet som man kommer till insikt. Katrin, kan man dra en parallell till politiskt aktiva, alltså att det finns den där massan som Stina beskriver, antingen när man är ungdomspolitiker eller så är man, sitter man i regeringen, och däremellan är det någon grå massa också. Kan man dra en parallell där, att man känner sig lika tystad? Jag vet inte, vet ju alla att politiska organisationer har problem att kanalisera det engagemang som finns och som vi fick höra om. Jag som medarbetare på Aftonbladet, vi märker väldigt tydligt av just ungdomars stora intresse för politik och samhällsfrågor, och det är svårt att hitta aktörer som kan kanalisera det här. Så det är klart. Jag tror också man måste prata kring ett större perspektiv om de här frågorna. Vad är den stora meningsskapande berättelsen i vår tid, och samhället har de senaste decennierna varit just den ekonomiska berättelsen definierad på ett visst sätt, den här din Musse Pigg-bild tidigare som ju har just det här fokuset, individen tänker på sig själv, jag maximerar min egen nytta och då blir det automatiskt bäst för resten av världen. Vi vet att det där inte stämmer, men det har inte riktigt kommit in någon ny meningsskapande berättelse som kan så att säga hålla samman folk. Var ska den komma ifrån? Jag tror att den kommer underifrån, men det är och sippra fram. Jag tycker att vi är i ett paradigmskifte sen finanskrisen, där det kommer nya idéer, den ekonomiska vetenskapen håller på att förändras väldigt mycket, och jag tror att ungdomar känner av det här också, men varifrån det kommer, det vet jag inte. För företag kan jag uppleva, Stina, de strävar väldigt mycket idag efter att minimera sin skadliga påverkan på miljö och samhälle, och snarare än att liksom maximera de långsiktiga hållbarhetsmöjligheterna och kanske vara mer aktiva när det gäller att skapa den här väven av nya möjligheter och vara med och måla upp den nya framtiden. Mm. Hur kan företag bli mer av meningsfulla, mer delaktiga i en mer meningsfull framtid? Är det möjligt? Ja, det är möjligt. Det måste vi ju tro, annars så kan vi ju lägga ner och gå hem. Liksom. Men jag tror väldigt mycket att det handlar om att våga lyssna till alla medarbetare, och att det kanske är liksom någon,
Alltså det krävs ganska mycket modernt ledarskap för att verkligen lyckas se affärsmöjligheterna i hållbarhetsutmaningen, som ju är ganska paralyserande på många sätt. Alltså det finns ju stora drag av det i hållbarhetsutmaningen. Men generellt sett så är väl näringslivet väldigt duktiga på att definiera risker. Och behöver liksom tippa över hållbarhetsfrågan mot möjligheter. Och det gör man ju via liksom smarta individer som lyssnar på hela medarbetarpoolen. Mm. Oftast så finns ju idéerna på golvet. Liksom. Johan, vad behöver vi för aktivister? Låt mig till börja med säga att aktivister behöver en berättelse. Och jag tycker verkligen, precis som vi diskuterade, att det börjar bli allt tydligare att vi kan formulera en attraktiv, konkret berättelse om en hållbar välfärdsmodell som vi rör oss mot. Att det blir allt mer tydligt att vi har både teknologier, vi har affärsmodeller och vi har alla belägg vi behöver för att nu transformera och innovera oss in i en ny framtid. Och då blir frågan, hur ska det där gå till? Och då tror jag att det handlar då inte bara om, som vi tenderar till, att berättelsen bara blir att ja, men vi måste se möjligheten i att se hållbarhet som en del av affärsmodellen, utan vi måste straffa den subvention som idag håller fast oss i den obsoleta dinosaurie. Vad betyder det rent konkret? Alltså det betyder exempelvis att vi då lägger 600 miljarder US-dollar per år i indirekt subvention för att vara kvar i en fossil energiekonomi. Mm. Det betyder exempelvis att när man sitter och pratar med Carl-Henrik Svanberg, som är ordförande i BP idag, som idag säger we're going back to our core, vi ska back to petroleum. Men så säger han att det är ju inte rimligt att vi ska hålla på och släppa ut koldioxid gratis i atmosfären. Det är inte rimligt. Och det håller han med om. Och skulle vi bara sätta ett pris på koldioxid på en 30, 40, 50 euro per ton koldioxid, vilket är hälften av det pris som Sverige har haft sedan 1991, då skulle ju världen omedelbart, man behöver inte ens kunna hållbarhet, man behöver inte ens ha såna här oerhört innovativa personer och medvetna personer som Stina, så skulle företagen automatiskt röra sig baserat på ren rationell indifferens mot en hållbar affärsnytta. Och så skulle de obsoleta dinosaurierna slås ut på marknaden. Så idag är problemet att vi ligger kvar i en icke-önskvärd situation på grund av en massiv planetär subvention. Och det skulle ju omedelbart få som konsekvens att investerarna skulle flytta sina pengar. Så det är ju, ja, visst, det är en helt avgörande fråga. Men den är också paralyserande till sin art. För att samtidigt som du säger att så här, vi måste hitta det priset och vi måste sätta det, så är det finns den kretsen som kan sätta det finns inte idag. Man kan inte peka på och säga att det är i det rummet som beslutet ska fattas, för att klimatförhandlingarna har misslyckats så många gånger. Mm. Och då behöver vi en ny typ av aktivism som inte bara är den extrema, kan man säga, miljöaktivismen, utan vi behöver få företagsledare som också blir aktivister. Vi behöver oväntade allianser mellan vetenskap, företagsledare, kultur och unga människor som säger att nu vill vi röra oss i en ny riktning. Mm. Och du är inne mycket på, Erik, det här med incitament och värdet av att engagera sig. Många företag vill ju liksom göra sina kunder till medaktivister. Vad vill man då som ung ha för värde för det där engagemanget? Man vill nog definiera in sig i den här alternativa politiska berättelsen, tror jag. Jag tror det ligger väldigt mycket i det, och det kanske förklarar frånvaron av en alternativ politisk berättelse i det offentliga samtalet just nu. Det är väldigt svårt att uppfatta ens embryon, en overtyr till en sån berättelse idag. Och det beror väl delvis på att pedagogiken är så gastkramande. Mm. Därför att de gamla berättelserna hade så mycket av löften i sig. Medan den nya berättelsen, som du som mästerligt presenterar för oss och andra, har ju så mycket av hot. Och hur kan man liksom ladda den nya politiska berättelsen så att den också blir något mer än hotfull? Mm. Det är ju du inne på, Katrin. Vi har haft samma berättelse hur länge som helst. Och en uppmärksammad debattartikel i DN i våras så anlägger du ett genusperspektiv på klimatfrågorna. Så vi måste ha ett helt annat perspektiv för att engagera människor. Kan du bara utveckla det? Ja, först bara om jag ska kommentera. Jag tror att det finns ett embryo någonstans där ute som är, det må vara väldigt litet, men i de här begreppen som vi har fått lära oss de senaste åren, 1% samhälle, vi är de 99% och Occupy Wall Street, där tror jag det finns någonting som ändå är nytt, att man hittar ett språk att prata om de här nya inkomstklyftorna och om en
Och där man någonstans förstår ju att nej, men kapitalismen behöver inte bara gynna den översta 1% eller egentligen 0,1% om man faktiskt tittar närmare på siffrorna. Där tror jag det finns ett embryo som skulle kunna bli någonting annat. Men ja, nej, men berättelser om den här artikeln i DN, den handlade ju om att det var en amerikansk miljöorganisation som gick ut och sa att efter den undersökning de hade gjort att ett av problemen är att vi kan inte skapa engagemang runt klimatfrågorna för att alla lösningar på klimatproblemen uppfattas som för feminina. Och det gör ju att vi får inte med oss stora grupper. Och, då menade de att de flesta av lösningarna på klimat- och miljöproblemen uppfattas som att det handlar om uppoffringar, om att offra sig. Vilket då är någonting som kodas som feminint. Vi kvinnor offrar oss. Och det var ju det jag så att säga ifrågasatte i den här artikeln. Att å ena sidan, är det verkligen så? Och å andra sidan, är uppoffring verkligen någonting? Det finns många andra sorters uppoffring. Det är inte bara så här, Eva åt av äpplet, därför ska kvinnor lida när man föder barn. Utan det finns ju konsertpianister som övar 12 timmar om dagen i åratal för att kunna göra någonting fantastiskt. Men det uppfattas inte som kvinnligt och så vidare. Så att det var det den texten handlade om. Det är svårt att tänka med någon starkare fallossymbol än ett vindkraftverk. Ja, och det bara man tänker lite runt de här sakerna så kan man absolut. Ja. Stina, om vi pratar om en ny sorts berättelse, vi pratar om radikala grepp. Skulle du kunna gå tillbaka till din kommunikationsavdelning och säga vi måste öva oss i att anlägga till exempel ett genusperspektiv på våra investeringsbeslut, eller måste ha en annan typ av vokabulär när vi pratar. Hur mycket förändring kan du genomföra till exempel i din organisation? Alltså till viss del så tror jag att det var lite det som vi startade i när jag började jobba på SPP. För vi gjorde en del sådana där mätningar där vi kom fram till precis det som du nu så tydligt sätter fingret på. Alltså att man pratar om etiska fonder och det vill gärna kvinnor köpa. Och det gör ingenting att de ger sämre avkastning. Alla förutsätter att de ger sämre avkastning. Medan hållbara investeringar, ja, det är ganska manligt. Det ger bättre avkastning och så vidare. Så vi har verkligen gjort helt om. Vi har liksom slutat prata om etik kring kapitalförvaltning, utan vi pratar om hållbara investeringar, vi pratar om smart istället för snäll och sånt där. Så att det, den typen, och det är ju väldigt enkla grejer och egentligen saker som man är, kanske har varit lite rädd för. Men har gjort faktiskt skillnad. Ja, men jag tror att det har gjort skillnad. Det vet man ju aldrig. Men vi måste liksom våga också. Bolagen måste våga kommersialisera och räkna på hållbarhetsfrågan så att vi ser att alltså vi behöver att folk ska köpa de bästa, smartaste, långsiktiga investeringarna. Och då, om det innebär att vi inte kan kalla dem för etikfonder utan för hållbarhetsfonder, så bit liksom. Vi får vara tid för en sista kommentar, Katrin. Nej, och det tror jag, och det kan kanske tycka cyniskt, men jag tror det handlar mycket om att översätta de här frågorna till ett språk som samhället tar på större allvar, som ofta är ekonomins språk, för att det tas på väldigt stort allvar. Och förhoppningsvis någonstans i den processen faktiskt också förändra premisserna för alltihopa. Du borde ha frågat oss män också lite om de här genusfrågorna. Alltså jag tycker så att det på något sätt blir fel. Jag tycker Stina är helt rätt. Va? Det handlar ju om att i genomsnitt så är kvinnor helt enkelt smartare på det här området. Och jag minns så väl, Antonia, när du fick Pontus Schultz pris för ett mänskligare näringsliv, för mänskliga ledarskap, när du poängterade att du gick in i hållbarhet handlade ju om att vara en smart affärsperson i en konkurrensutsatt sektor. Det handlade ju inte om ett genusperspektiv, det handlade helt enkelt om att bygga smartare affärslösningar. Och där tror ska vi prata lite mer om med Antonia nu, och det här samtalet fortsätter vi med i pausen och till middagen ikväll. Varmt tack för att ni var med oss. Tack.